och det har blivit klart att släppa pucken i den femte finalmatchen. Frölunda har vunnit 3 raka matcher, en match ifrån SM-guld nummer 3 i klubbens historia. Det är Frölunda i röda tröj. Färjestad som ändrat om lite grann i femmorna. Förra matchen ändrade man backparen, nu går man vidare. Här är Höglund alltså inne tillsammans med Jönsson och Nordström. Och det är Höglund i tröja nummer 14. Den högerfattade spelaren som vispar till mot pucken. Ja, nära att få skottläge, det kommer från Schara i plocken på Henrik Lundqvist. Som kan bli stor guldhjälte. När Frölunda vann 2003 så var det faktiskt Fredrik Norrena som stod de två sista finalmatcherna. Bra första byte av Färjestad och just det har ju blivit lite leading line nu av den här med Höglund, Jönsson och Nordström, och att de sätter standarden direkt första bytet tror jag är viktigare än vad man kanske kan tro. Färjestad vinner tekningen i anfallszon, men Jenny tappar pucken sen. Och Frölunda kommer igenom Alfredsson. Gerber blockerar. Daniel Alfredsson som tog Rickard Wallins målrekord, 11 mål i slutspelet i den förra matchen. Och nu är det hårt, här ser vi för chansen som Daniel Alfredsson fick, eller halvchansen. Nu är det hård coachning direkt ifrån Bosse Kulon och Leffe Strömberg i Färjestad. Byter man ut tekare och låter Jörgen Jönsson gå in som tekare och har Mattias Johansson som gardering. Nu åker Jörgen och byter då in med Kalle Sten igen. Det är bra därför att det visar också att coacherna är med på noterna direkt från början. Direkt skott Alfredsson, men nu var han i högerbacksposition. Han nyper till direkt så han fort han får chansen. Pucken gick över plexiglaset. Målvakterna är ju så bra idag så att spelarna måste skjuta direkt för att överraska målvakterna vid en förflyttning till exempel och på det viset få öppningar. Frölunda inne med plus Högard, Esbjörs framåt. Christian Berglunds line för Färjestad och det är Berglund som tar pucken och skjuter på Lundqvist. Det blir retur på den och Berglund är mycket nära att få tag i pucken och så ut ur zon ner till Gerber så småningom. Det var Christian Berglund som alltså slog ner den där pucken. Det är därför det inte blev någon icing. Ja. Nej. Pelle Pressberg. Som fått flytta från fjärde formationen ner till tredje linjen med Pressberg, Mattsson och Berglund. Jag tror att alla förändringar i det här läget är bra för Färjestad att bryta en trend. Ja, det tror jag också. Och Jesper Mattsson spelar alltså center här. Och likadant får vi Per Bäcker som center i fjärde uppställningen. Vilket är alltså två positioner som de här grabbarna fungerar bra i. Men det är Frölundas fjärde kedja som jobbar på i anfallszon. Joel Lundqvist, Jari Tolsa, Magnus Kahnberg. Nästan en landslagskedja det. Och det är alltså fjärde formationen i Frölunda. Bra gjort av Radek Hammer som sen åker på en tackling av Joel Lundqvist såklart som åker runt och proppar efter behag. Där ger Radek Hammer igen genom att sätta upp klubban i ansiktet på Joel Lundqvist. Men det är läge för Kallio. Jag tror inte Thomas Andersson, domaren från Gävle, uppmärksammade det. Nej, det gjorde han inte. Det började egentligen med att, nu ser vi Joel Lundqvist här, hur han följer upp. Men det är en senare situation. Och sen ska vi se nu om vi får se Hammers klubba här, om vi hänger kvar där i bild. Där, det är Gerbers klubba faktiskt. Det är Gerbers klubba. Ja, Radek Hammer är ju normalt en väldigt snäll och sportslig spelare. Det är Gerber också. Men där var han uppe och viftade med klubba. Ja. Lite temperament i alla fall, tror jag.
Olsson ner till Kallio. Kolossalt drag in i Skandinavien. Där pucken lyfts fram för Daniel Alfredsson. Som nu har chans att vinna sin allra första titel. Han har aldrig vunnit någonting. Skott från distans. Ett handledsskott som Lundqvist har. Han har haft lite att göra, Henke Lundqvist, här i början av matchen. Ja, det tror jag han är ganska tacksam för också. Att han har fått lite puckar att jobba med här. Det tar bort en del av spänning och nervositet. Det är hans fotarbete inne på i målgården. Sjölundas proffs femma inne. Med backarna Salo, Bäckman, Alfonsson, Paulsson och Pedde Axelsson. Höglund får inte pucken i sol. Bäckman stoppar. Där Johan Axelsson in framför mål. Där är Samuel Paulsson puttar över. Strax över klubbhandskrysset på Martin Gerber. Där gjorde Radikamer en väldigt bra sak som back i Färjestad. Att när pucken kom in framför mål så släppte han den förbi sig istället för att försöka stoppa den. Som man kunde ha gjort också, och det gjorde det att vinkeln blev väldigt dålig för Samuel Paulsson som pucken hamnade hos. Pucken ut i kamerabåset. Här ser vi hur Hammer släpper pucken mellan benen för att det inte ska bli någon situation omedelbart framför mål. Och Paulssons skott är visserligen bra men kommer från ganska dålig vinkel. Fortsätter att mata puckar på Lundqvist. Här var det Mats Trygg från mittzon. Det är ju så att de vill säkert ha mycket tekningar i anfallszon för att försöka få till ett bra avslut från en tekningssituation. Mats Trygg i bild. Jesper Mattsson tekar mot schweizare Martin Pyss, vinner tekningen. Skott på skridskorna på Mattsson sen ifrån Christian Berglund. Mattsson vinner den duellen men Frölunda tar upp. Jonas Esbjörs. Trygg. Oj, felpassning av Bäckman. Offside. Christian Berglund. Han bra checkat av Christian Berglund också. Först tog han hem som tredje man. Så att det var tre man tillbaka. Sen checkade han på ett sånt sätt så att Frölunda backen var tvungen att lägga pucken efter sargen. Kunde alltså inte byta sida på spelet. Surrey. Bäckman. Spelarna är först på den pucken. Här kommer Emil Kåberg. Kåberg full fart på honom. Skjuter han också i plexiglaset via Frölundas klubbor. Arto Tokyo. Hakas av Kåberg. Får ändå fram pucken till Tolls. Åker på en tackling sen. Av jagande Kåberg. Som blir mer och mer lik Jesse James i en gammal västernfilm. Med håret fladdrande under hjälmen och den där vilda västern. Frisyren i skägget också. Fin passning upp till Kahnberg. Magnus Kahnberg viker pucken med sig och så får han läge med fåren. Gerber räddar. Ja, det var skickligt av Kahnberg som nog gjorde en grej som han inte hade tänkt sig från början. Nej, det var nog så ont om tid där så han hann inte tänka så mycket. Men det är en av Sveriges bästa spelare i en mot en situationer här mot Radikamer. Och han kan verkligen överspela en motståndare en mot en, vilket är bland det svåraste som finns faktiskt idag. Med så duktigt defensiva spelare, eller så duktigt defensivt för många spelare. Ronny Sundin tar ner pucken bakom förlängda mållinjen. Kallio skjuter.
Och så burar publiken åt Sara. Det har man gjort under alla finalmatcherna här. Niklas Andersson. Sara med lång klubba. Bra gjort. Och fram pucken till Mattias Johansson. Kan bli en kontring här. Marcel Jenny. Jenny skjuter. Fast då är det redan blås för offside. Och Kalle Sten ute till vänster i bild. Här ser vi Marcel Jenny. En mycket stark spelare, schweizaren, som har varit med i många, många slutspel. Mycket rutinerad herre. Och här ser vi Kalle Sten som alltså åkte offside. Marcel Jenny vann ju slutspelets poängliga för 4 år sedan. Gjorde han 18 poäng. Nu står han på 11. Det har han gjort ganska länge. Han har inte kommit till i finalen, men nu har man ju flyttat på en del folk. Så vi får se om det hjälper Jenny idag. Grönvall hamnar i svårigheter. Niklas Andersson, Christian Bäckman, nu får Färjestad se upp. Skottläge, Sami Salo, strax utanför. Samuel Paulsson, hal som en ål vid sargen. Här Johan Axelsson. Etablerad tryck, styrning, var det pucken, den är mellan benskydden? Nej, den studsar ut igen. Och Gerber hade inte riktigt koll på den. Men vilket tryck de satte direkt mot Gerber. Ja, det är Ronny Sundin som lägger ner en puck mot mål och den studsar och far lite grann. Så får inte Gerber riktigt kontroll över den, utan den kommer ut igen. Och det blir naturligtvis en rörig situation då framför mål. Det är farligt därför att pucken kan studsa lite hur som helst där. Och fram till en anfallande klubba som kan göra mål. 7 minuter, 50 sekunder. Av den första perioden 0-0 i Skandinavien. Sheldon Surrey. Jag tycker Färjestad har börjat mycket bra den här matchen. Och faktiskt biter sig fast i anfallszon några gånger på ett sätt som vi inte har sett dem göra i de senaste matcherna. Rögren tappar pucken och går till höger. Rögren igen. Jesper Mattsson lägger ner pucken i kortplanket. Först på Dennis Amisal. Salo längs runden till Peter Högart som passar fel. Passar till Christian Berglund. Som åker på en tackling av Tolsa. Sen trycker Tolsa ner Berglund. Spelet fortsätter. Det är en avvaktande utvisning. Den kommer där. Tolsa åker ut efter 8.52. Det började med att Tolsa fick en smäll och en tryckare vid sargen också. Här ser vi först Christian Berglund och Tolsa. Men sen håller ju Christian Berglund kvar Tolsa med fötterna där. Och då får han den crosscheckingen som domaren ser. Och i stridens hetta så blev det den här situationen. Men ingenting att säga om rätt utvisning av Thomas Andersson. Andreas Odén. Stämningsmässigt har det varit lite obalans i lagen emellan tidigare under matchserien. Klart självförtroende övertag för Frölunda. Men nu är det ganska likt lagen emellan och det handlar om fokus och koncentration. Det känns som att det är tillsagt. Fokusera på spelet, låt inte känslorna ta över. Jörgen Jönsson, Peter Nordström, powerplay för Vargarna från Karlstad. Mot de rödklädda indianerna från Göteborg. Ronny Sundin. Rakt på Nordström faktiskt. Och Tishara som får skottläge. Lägger in för styrning. Pucken studsar ut i hörnet. Andra gången, ja, andra gången missar Sundin att lägga ut pucken. Jörgen Jönsson snirklar sig igenom försvaret men är inte ända fram. Och som vanligt är Jonas Jonsson och Niklas Andersson in och dödar utvisningar för Frölunda. Och det är de ju oerhört framgångsrika. Jag anser att de är kanske det bästa paret, anfallsparet, när det gäller spel nummer ett underläge i Sverige. Jag tror att du la till det. I Färjestad. Pucken ner till Gerber. Surrey. Marcel Jenny. Jesper Mattsson finns där inne. Där finns också Berglund nu. Mats Trygg glider upp i pointposition mitt i zonen för att skjuta. Norrmannen får inte pucken. Passningen skärs av Per-Johan Axelsson. Nu vill Trygga pucken. Får den där. Skjuter över.
ganska farligt handledsskott som går strax över ribban. In på mål igen. Lundqvist släpper retur. Bra tryck från Färjestad nu. Ut ur zonen av Per-Johan Axelsson. Nej, ut över sargen gick pucken. Så det blir tekning i anfallszon för Färjestad. Tid 10 och en halv minut och 19 sekunder kvar på utvisningen. Där ser ni hur nära det var. Man försöker skjuta ovanför axlarna på målvakter. Det blir ju allt vanligare att man försöker prickskjuta där. Men det är ju inte mycket att skjuta på, så det är lätt att pucken går över också. Jesper Mattsson i bild närmast och Peter Nordström bakom honom. Ja, Mattsson har rakt av med staken. Ja, det börjar nog klia för mycket tror jag. Fick du ett expertutlåtande om skäggväxt också? Jag är otroligt imponerad. Ja, det blåser blockering. Så det blir en ny tekning då i anfallszon för Färjestad. 11 sekunder kvar på utvisningen. Och tekningen väldigt nära blå linjen. Mattias Johansson förlorar den mot Samuel Pålsson. Och Frölunda klarar av utvisningen. Törs jag säga nu, för där är Frölunda fulltaligt. Tolsa körde över Radek Hammer som råkade åka förbi utvisningsbåset. En riktig kollision. Men en klart godkänd start av Färjestad och en jämn match så här långt. Som sagt, Färjestad har parkerat lite grann i Frölunda zon på ett sätt som de inte har haft gjort tidigare. Haft lite längre anfall nu och framförallt den här kedjan som är inne nu med Jörgen Jönsson, Peter Nordström och Jonas Höglund har svarat på det. Skott från backposition, Mats Trygg i plockhandsken på Henrik Lundqvist. Ja, de fortsätter att bombardera Frölunda målvakten med skott. De ställer sig, Jonas Höglund står för tekning, direkt skott på tekning här när han ska vinna backhanddrag Jörgen Jönsson. Pucken över sargen, ny tekning i anfallszon och det är litet, i alla fall en tendens till ett grepp från Färjestads sida. Alltså de skjuter fler skott än Frölunda och de biter sig fast i anfallszon. Ja, det gör de. Det funkar inte den här gången heller med backhanddraget för Jönsson. Det blir läge i alla fall för Nordström och då räddar Lundqvist såklart. Det brukar han ju göra. Det var ett ganska bra läge för Nordström. Ja, mycket bra läge, men han gör en väldigt bra räddning här. Det börjar med att Jörgen Jönsson ändrar sitt sätt att teka. Och för han har inte vunnit klockrent tillbaka tidigare. Han ändrar sitt sätt att täcka genom att trä över sin klubba över motståndare som väntar lite grann med sitt drag. Och då vinner han teckningen och Nordström får den här chansen. Nu tekar han vanlig backhand igen då. Ändrar han tillbaka sen. Skott i nollvinkel. Nordström. Jenny Grönvall. Finländaren vallar pucken längs sargen. Går då istället till Kahnberg. Kahnberg flink med klubban. Den hålls fast av Janne Grönvall som kommer att åka ut. 2 minuter för holding the stick, som det heter. Fasthållning av klubban. Tid 11.40. En korrekt utvisning. Började faktiskt med en liten hakning som ni ser där på Peter Nordström. Så de hade samlat ihop det där. Och när då Janne Grönvall håller i klubban. Ni ser Janne Grönvall kommer på fel sida. Sett till sitt eget mål och tvingas till det där. Blir lite orolig när han som back får forwarden på fel sida om sig. Ja, då blir det åka av. Det är Joel Lundqvists kumpaner som är inne. Skott från Sami Salo, styrning av just Lundqvist. Bra av Garber att hinna med där på den studspucken. Här är Tolsa. Kahnberg. Tolsa, Salo, styrning, räddning, Garber, mycket, mycket bra räddning. Snabbt vispar han till med vänsterbenet. Här är Tolsa, ner till Kahnberg. Tokyo in framför mål också, mycket folk framför mål. Tolsa, Salo direkt skott, pucken studsar i kortplanket.
lurigt av Kahnberg som försöker virka in den köksvägen tillbaka då till Arto Tokyo. Magnus Kahnberg. Joel Lundqvist. Arto Tokyo. Magnus Kahnberg. Åh, vad bra de spelar. Men Gerber är i vägen igen. Får Färjestad pucken ur zon? Nej, den sparkas kvar av Sami Salo. Det är en minut kvar av utvisningen och det ska ju till ett under om det inte blir mål här snart. För att Färjestad får inte pucken ur zon, inte för den där. Bra jobb av Peter Nordström. Det var Frölundas fjärde kedja som alltså var inne och svarade på det där spelet. Det säger en del om bredden. Plus seriesegrarna. Elitserien. Färjestad kommer fyra. Bra gjort av Jörgen Jönsson. Men det här är Färjestads femte raka finalmatch. Eller finalserie. Ja, det är femte finalmatchen också i den här serien förresten. Full fart på Kallio. In framför mål. Bra försvarsspel av Färjestad. 15 sekunder kvar på utvisningen för Janne Grönvall. Jönsson jobbar efter sarg. Nu är tre Färjestad-spelare där, men det går bra ändå. Pucken går ur zonen och också Färjestad klarar av spel i numerärt underläge. Färjestad åter för taget. Samuel Paulsson. Farligt skott. Christian Berglund. Pelle Pressberg. En annan målskytt som kommit bort i finalserien. Det blir flest mål i Färjestad i grundspelet, 21 stycken. 35 poäng samlade han ihop Pressberg. Johan Axelsson skjuter i runden och går pucken ur zon om man missar målet. Det vet Christian Berglund, han sätter full fart och jagar Christian Bäckman. Men Berglund går omkull och Bäckman behåller balansen och pucken. Christian Bäckman har varit väldigt bra de senaste matcherna. Har lyft sig betydligt jämfört med starten av det här SM-slutspelet och SM-finalernas första matcher också. Sett mycket piggar och rappar ut i skridskåten. Per Bäcker till Mats Trygg. Norska backen djupt ner bakom Frölunda kassen. Skickligt av Martin Plus, schweizaren från Klåten. Offside. Charles Berglund. Färjestad spelar bra, men vissa saker får man se upp med. Jag kollar på det här. Janne Grönvall får pucken vid röda. Går hemåt, går hemåt. Kan lägga över den till Mats Trygg. Vänder upp samma sida och slår den upp. Där får Frölunda tag på pucken och vänder spelet. Det där har skett vid ett flertal tillfällen. Det där är en sak som Frölunda måste, eller Färjestad måste se upp med. För övrigt har jag fått ett tips från Next Generation i Frölunda här. De vinner med 5-1, säger grabbarna. Vi får se om grabbarna får rätt då. Än så länge så är det mållöst och Färjestad bjuder upp ordentligt. Hög klubba på Shara. Var väl inte hela världen. Ja, det var nog tur att han tog den på ett hög klubba för Joel Lundqvist skulle skjuta men pucken tar på en på Hammers klubba och sen skulle den studsa in framför Gerber och ni ser att Joel själv är på väg där så det var nog tur att Shara visar lite tennisbegåvning där. Eller baseballtalanger. Skickligt tekat av Mattias Johansson av buropen. Hör ni vem som har pucken? Han lyfter den ner till en icing. Det var ju däremot inte meningen. Tiden 15.34. Sten och Skära. Ja, det var ju en tekningsvariant där. Kalle Sten som då står som yttre ytterforward mellan tekningscirklarna ska sticka högst upp längs långsargen och så slår Shara en lång puck där, men tyvärr så blev inte tajmingen 100% och pucken gick till icing. Nu är det på motsvarande sätt Jenny som står längst ut, nummer 38 här, och han kommer sticka direkt som ni ser där om det är så att Färjestad vinner pucken. Men det gjorde de inte. Joel Lundqvist jobbar i sarghörnet för Frölunda. Mattias Johansson drar pucken på linjemannen och studsar in framför Färjestads mål.
förr i tiden så blåste man ju av i de där lägena eftersom det påverkar spelet, men den regeln är ändrad, så nu får de skylla sig själva om de skjuter pucken på domaren. Därför är jag lite tveksam till om man verkligen ska ha fyra domare som är på förslag. Alltså två linjemän och två huvuddomare. Men det är en annan historia. Här är Färjestad i anfallszon. Det är Marcel Jenny som får pucken lite grann bakom sig. Och då kan Frölunda starta en kontring genom finländaren Sami Salo. Gerber, bra läst. Schara. Radet Hammer mot Tolsa. Nu har Färjestad-spelarna tappat positioner. Och det utnyttjar Tommy Kallio. Han skär in. Han skjuter och Gerber räddar. Mycket bra aktion av finländaren Tommy Kallio från Philadelphia Flyers för tre år sedan. Och stor guldhjälte. Han 2003. Titta här. Han vinner en mot en situationen. Flyttar fötterna snabbt. Kommer in framför mål. Håller i lite grann så Gerber är tvungen att gå ner. Men Gerber går ner och går ut, alltså mot pucken. Så han blir väldigt stor där. Och räddar. Gerber har börjat bra. Mycket bra. Och det är absolut nödvändigt att Gerber måste spela bättre än man har gjort i tidigare matcher, tycker jag. Och liksom rädda sitt lag i flera avgörande situationer. Jörgen Jönsson förlänger pucken att åka på för Peter Nordström. Nordström löser det där ganska bra men får inte tag i pucken. Den går ner till Sheldon Surrey. Höglund. Elegant sak av Ronny Sundin. Och Gerber blockerar. Ja, Niklas Andersson. Ja. Viktigt här att om Färjestad skulle få det första målet så tror jag att den här ändringen som nu Kulon och Leffe Strandberg har gjort skulle så att säga få en positiv feedback och stärka laget ytterligare. Så att det första målet kommer att bli väldigt, väldigt avgörande för den här matchen. Man två tekar in igen. Ska vi se, det har man inte. Jo, Jesper Mattsson inne också, ja. Och Jörgen Jönsson. Jönsson förlorar tekningen. Bäckman spelar kort till Alfredsson. Ligger Schara nära. Ottawa kompisen. Och trycker till Alfredsson. Kommer skott i plockhandsken på Gerber. Fenomenal räddning. Det var ganska nära mål också som skottet kom. Per-Johan Axelsson från Boston. Ser ni? Gerber har börjat bra. Det där känns säkert skönt för honom. Nu ska vi se om de byter tekare till en högerfattad tekare. Det brukar vara bra med högerfattade tekare i högra cirkeln i egen zon. Han kan dra backen rakt bakåt. Jörgen Jönsson som har leftfattning missade ju förra tekningen. Det är alltså Jesper Mattsson som är högerfattad som kliver in och då kommer Färjestad ut med pucken. Christian Berglund drar den ner i Frölunda zon. Så ställer Färjestad upp och väntar. Pressberg längst fram. Frölunda omgående tillbaks i anfallszon med proffsfemman. Två minuter kvar av första perioden. 0-0 alltjämt. Det har ju varit så att det lag som gjort första målet har vunnit de tidigare finalerna. Avvaktande offside. Måste Frölunda spelaren åka ur anfallszon innan de kan åka ner igen. Esbjörs ligger längst fram. Oskar Sten förlänger pucken ner till Kåberg. Kåberg, Oskar Sten och Per Bäcker framåt. Surrey och Frögren är backar. Bra jobb av den femman. Kåberg livligt uppvaktad. Lundqvist tvingas blockera faktiskt. Bra jobb av Färjestads fjärde formation. Tiden 18.52.
Bra coachat här nu också av Kulon och Leffe Strömberg. Nu kommer första femman in, det tycker jag är helt rätt. Att man sätter in den starkaste femman då, att man inte bara rullar på utan sätter in den starkaste femman när man har en offensiv tekning i anfallszon. Leif Strömberg, en av coacherna i Färjestads bås. Hämtad från Bofors. Sista minuten och ställer Gerber till det för sig. Vad ska han göra nu då? Han lägger den bakom ryggen. Ganska kallt gjort. Jonas Esbjörs får checka det. Ganska viktigt för Färjestad att inte släppa in någon mål här i slutet av perioden och gå ut i omklädningsrummet med Gamnacke. Här är Nordström. In mot mål i dålig vinkel, undan av Lundqvist. Pucken över sargen och då får Färjestad en tekning i anfallszon med 31 sekunder kvar. Jörgen Jönsson har tyvärr inte varit så framgångsrik i sina tekningar trots att han har haft en del offensiva bra lägen. Jag tror inte han har vunnit en enda tekning tillbaka till Jörgen Jönsson, så han måste bättra på det lite grann för att man ska få de här riktigt bra chanserna efter tekningen. Paulsson som pekar nu och har tecknat tidigare pekar ju väldigt, väldigt bra. Samuel Paulsson vinner den tekningen men sen lyfter Frölunda ut pucken igen så det blir en ny tekning i anfallszon. Och då hann det bara gå 5 sekunder. Anaheim Mighty Ducks. Samuel Paulsson. Han vinner den tekningen också. Och då är det ju smart coachat också av Lillis Lund som fick pris som årets tränare i svensk ishockey för den här finalmatchen. De står 0-0 med 10 sekunder kvar. Här hinner Färjestad få till ett avslut. Nej, det blir inte så. Därför att det är utmärkt försvarsspel och där är pucken över offensiva blålinjen. Ett 2-mot-1-läge som Arto Tokio avstyr när Mattias Johansson ska lyfta pucken till Radek Hammer. Han fick inte riktigt lyft på den där pucken. Det var ju bra brutet i och för sig av Tokio, men det var ingen riktig känsla i den där lyftpassningen. Oj, vilken chans. Ja, bästa läget hittills i matchen som har varit väldigt stängd och tillknäpp. Mycket skott, men från långt håll som Sheldon Surrey där. Spelarna står och väntar på att pucken ska släppas till tonerna av Painted Black. Rolling Stones gamla slagdänga, där är pucken släppt. Och det är alltså så att det är Frölunda i rött med Trissan. Det är 0-0 efter den första perioden. Det är 3-1 i matcher för hemmalaget Frölunda som bara behöver en seger till för att bli svenska mästare. Shara högt uppe. Jörgen Jönsson täcker upp på hans backposition. Så byter de två plats. Bra jobb av Jonas Höglund. Nära att pucken går fram till Jönsson. Istället Frölunda då. Niklas Andersson med fart. Nu får Färjestad se upp. Men han kommer väl inte runt Shara. Nej, det gör han inte. Utan han vänder om och så lägger han in pucken för styrning. Och det är ganska många klubbor där och viftar innan Gerber lägger handsken på pucken. 57 sekunder andra perioden 0-0. Tommy Kallio som har spelat bra den här matchen tycker jag, och tillsammans med Niklas Andersson som vände bort Shara här tycker jag har varit bättre och mer dominerande, framförallt Kallio, än vad han varit i de tidigare, de senaste matcherna ska jag säga. Ja, det var ju den kedjan Kallio, Jonsson och Niklas Andersson som började slutspelet bäst. Sen har ju Alfredsson och Pebben och Paulsson kommit efterhand. De är inne nu. Den så kallade proffskedjan alltså. Daniel Alfredsson skjuter utanför. Nej, ingen icing. Måste vi ha touchat Sami Salo. Som får pucken där. Lägger ner den i bortre hörnet. Vanligt inspel i ishockey och pucken går också till Alfredsson. Spelar bak om ryggen till Per-Johan Axelsson.
Det jag tycker att Surrey gör lite galet här, det är när Färjestad spelar lite mer defensivt så backar Surrey alldeles för mycket in i egen zon, vilket gör att det blir en glipa mellan, eller en yta mellan Färjestads backar och Färjestads forward. Och det är där Frölunda kan spela sig in. Ja, nu är Surrey upp och dribblar, blir offensiva blå, tappar pucken och det är väldigt nära att den går till Alfredsson som är på väg att byta. Han är inte med på att få pucken där. Tur för Surrey och tur för Färjestad. Jesper Mattsson. Bra fart. Skjuter. Handledsskott. Returen. Den räddar Lundqvist också. Mycket bra aktion av Jesper Mattsson. Och Henrik Lundqvist, väggen, är i vägen igen. Ja, det är jättebra gjort av Jesper Mattsson. Här gör de ju bra. Ni ser Frölundas backar in väldigt mycket. För de hade nog väntat sig att Färjestad skulle lägga ner pucken där. Men Jesper Mattsson håller i den och kliver på och skjuter ett bra skott. Lundqvist har lite problem, men ni ser hur fint han täcker med kroppen på returen. Pucken är besargen. Han får inte upp sitt backhanddrag riktigt så att den fastnar på benskydden. Ja, men det som, här ser vi Jesper Mattsson, det som Henrik Lundqvist gör bra, det är att han är väldigt upprätt med kroppen på returen och därför så blir det väldigt lite att lyfta upp pucken på också. En räddningsprocent på 96. 96% av alla skott tar han. Ja, det känn på den. Fruktansvärt bra och i de här sammanhangen. Westberg, direkt skott, Christian Berglund. Utvisning har vi på Mats Trygg för en hakning. I en sekvens när Färjestad spelar ganska bra anfallshockey. Nu får de försvara sig. Norrmannen Trygg ut efter 2.49. Det är Christian Berglund som får en chans precis mitt i slottet, men skjuter utanför i ett mycket bra läge. Sen går pucken i en retur runt sargen och då kommer Mats Trygg lite grann på efterkälken. Här ser vi passningen och skott precis utanför av Berglund. Istället powerplay för Frölunda. Med första formationen. Backare Koivis står med pucken där och Sundin på andra sidan. Returen till Kallio. Niklas Andersson sköt först, Kallio sen. Garber höll pucken. Där åker Peter Nordström i Färjestad och raggar lite grann för mycket, vilket gör att det till slut blir väldigt stora ytor för Niklas Andersson. Men Radekame gör det bra. Han står kvar i sin position nummer 32 där. Ny vunnen tekning för Frölunda. Ronny Sundin får inte riktigt slag på pucken, får på sig Nordström. Den går i runden då till Kallio. Kallio stoppar med skridskon, framför mål står Jonas Jonsson. Och bakom istället till Niklas Andersson. Kallio. Kallio, styrning, räddning Gerber. Styrningen från Jonas Jonsson. Eller möjligen Ronny Sundin som hade glidit ner där. Spela på markerat spelare och överraska på det viset den försvararen som markerar Ronny Sundin. Samuel Paulsson tar in pucken i zon. Alfredsson spelar loss den till Bäckman. Bäckman till Per-Johan Axelsson, tillbaka till Bäckman och så bakom målet. Här är Koivisto. Per-Johan Axelsson. Den där pucken tar illa på Mattias Johansson som får väldigt, väldigt ont. Och då blåser Thomas Andersson, domaren, av. Och inte populärt här inne, men Pebben är mer oroad för hur det gick för Mattias Johansson. Väldigt fin gest av Pebben där och inga protester, utan han tog som sagt var illa. Och Mattias Johansson är en väldigt respekterad spelare. Han viker inte ner sig på det där sättet utan att ha tagit väldigt illa. Jag tror det tar upp i magen, ja, där han är oskyddad, eller i revbenen där han är oskyddad. Vi passar på att lyssna lite grann med Leif Strömberg. Vad säger du om öppningen på den andra perioden? Nej, Frölunda har skruvat lite till nu, så att nu gäller att vi är beredda här och inte tappa grunderna och positioner. Jag tycker de har vi haft ganska bra i första. De måste vara med oss nu här direkt i starten.
Mattssons line hade några bra byten. Ja, de var bra. Jag tycker vi hittar in med lite puckar lite bättre idag på våran fart. Då, så att vi försöker greja den här boxen. Proffsfemman fortsätter att nöta på mot Färjestad. Jörgen Jönsson upp mot Paulsson. Sheldon Surrey. Tufft i närkampsspelet. Nu är det tre Färjestad-spelare bakom förlängda mållinjen. Kunde ha straffat sig, men ja, det kan det fortfarande göra. Nu har Färjestad-spelarna hittat position igen. Alfredsson. Paulsson. Peppen står framför målet. Alfredsson. Nu är två Frölunda-spelare framför och pucken tar också på Paulsson. När Alfredsson lägger in den framför målet. Här är skottläge för Christian Bäckman. Och den pucken håller Gerber. Släpper inga returer där. Bra spel av schweizaren. Mycket bra spel av också av Frölunda i powerplay. Bra passningsspel. Salo väldigt kall som lägger över pucken till Christian Bäckman. Paulsson kommer loss ur närkampen. Ni ser att Gerber läser spelet bra. Han är redan i position när skottet går och det är det som gör att han kan täcka upp. 2 sekunder kvar på utvisningen på Mats Trygg. Den här tekningen är väldigt viktig då. Hinner Frölunda få till ett skott till? Nej, det får de inte. Nu är Färjestad fulltaligt. Och Jesper Mattsson snirklar sig in i anfallszon. Henrik Lundqvist i runden till Kahnberg som lyfter upp en mittzon. Ingen fara med Mattias Johansson som ni kan se. Han är inne på isen igen. Lägger pucken så att den nästan studsar fram till Prestberg. Bra checkat av Prestberg. Shara. En puck som faktiskt inte glider utan rullar ner till icing. 5,5 minut spelade andra perioden. Det är 0-0 och Charles Berglund har följande att berätta. Vi ska titta lite på styrspel. Kolla här när Jesper Mattsson åker upp med pucken. Hur Jari Tolsa går ut och tappar mitten. Här måste Tolsa se till så att han låser, får ut Mattsson på en sida så att de bakom kan vet var puckföraren kommer någonstans. När Tolsa flyttar på sig där, då måste de andra backa in. Det var anledningen till att Jesper Mattsson kom in och kunde ta sitt avslut. Fin analys och ett väldigt bra läge att göra mål för Färjestad på returpucken där. Men Henrik Lundqvist var med också på den. Shara. Oskar Sten får inte pucken i zonen, går till Esbjörs. Esbjörs, skott plus. Ante Josiniemi. Högård plus Esbjörs för Frölunda. Alavara. Backen lägger ner pucken, Gerber håller den. Man ser också hur mycket bättre Gerber spelar idag, men det beror på att Färjestad som lag spelar mycket bättre försvarsspel. Det vill säga att Gerber vet var spelet kommer att gå. Han vet var han har sina spelare och kan på det viset läsa nästa drag som Frölunda gör mycket enklare. Det är anledningen till att Gerber också är säkrare i mål. Och anledningen till att det fortfarande är mållöst. 0-0. Mats Trygg. Flitigt uppvaktat. Får inte pucken i zon. Och så byter då Frölunda, då öppnas möjligheten. Jörgen Jönsson lyckas inte. Passar däremot till Nordström. Nordström till Höglund. Höglund. Och så släpper Lundqvist retur. Jonas Höglund. Spel nere i hörnet då av den här trion. Nordström, Höglund och Jönsson. Och inne på sargen via Färjestad-spelare. Så det blir väl tekning kanske i mittzon då. Det har varit ett exempel på hur Färjestad-spelarna, Peter Nordström bland annat, bet sig fast i Frölundas zon och kunde behålla anfallet där under åtminstone 15-20 sekunder. Och det gör ju det att det inte alls blir samma spelvändningar och belastning på det egna försvaret. Shara. Kalle Sten. Jagar efter, Shara kliver fram. Det är 3-mot-3 situation då. Jonas Jonsson. Först på den ska Kallio vara. Han har hammer i ryggen. Pucken över blå och
blås för offside. Stefan Lindeslund, ska han vinna sitt första SM-guld som tränare? Det är väl mycket som talar för det. Men hittills den här finalmatchen helt jämn. Det var 15-10 i skott för Frölunda. Chansmässigt kanske lite vassare för Färjestad i första perioden. Jag tycker det här är den bästa bortamatchen som Färjestad gör hittills i SM-finalen. Spelar mycket tätare, mycket mer disciplinerat. I grundserien vann ju Färjestad efter sadden med 2-1 och spelade en oavgjort 2-2 i Skandinavien. Så att de kan när allting stämmer. Men det gäller ju för dem att få hål på Lundqvist. Mission impossible hittills. Spelar de dubbelt här med Höglund och Jönsson. De var inne för två byten, sen är de inne igen. Tuff matchning av de bästa spelarna då. Ifrån Kulon och Strömberg. Lite små hakningar på vägen. Direkt skott ifrån Jonas Jonsson. Får ingen riktig träff på pucken. Sheldon Surrey. Oj då. En rejäl uppåkning av kanadensaren. Som hamnar i hörnet till slut. Jörgen Jönsson får på sig Sami Sall. Christian Berglund, bra fart under skridskorna. Så faller han. Ingen åtgärd från Thomas Andersson den gången heller. Ja, mycket uppoffrande jobb av Färjestad här. Spelar väldigt tätt i mittzon. Här är Johan Axelsson. Alfredsson tacklar Frögren. Styrning utanför Daniel Alfredsson. Det var ju meningen att Christian Berglund skulle vinkla den där pucken ur zon. Men han misslyckades med det. Så ger han igen lite grann efter avblåsning. Och får en tillsägelse av Thomas Andersson. Andreas Odén har någonting att säga också. Ja, Robban och Löffe, ni var inne på att det är aktiv coachning här i Färjestadbåset nu. Att Jönsson, Nordström och några till dubblar. Det är väldigt fort på Kulon framförallt. Han står på bänken och så tittar han in i Färjestadsbås. Förlåt, Frölundas bås. Så kollar han. Vilka sätter de in nu? Okej, då coachar jag efter det och matchar hela tiden coachningen ifrån Lillis. Ja, jag förstår egentligen inte varför han inte gjort det tidigare. Vi har ju varit lite kritiska mot det och tydligen med all rätt, för han gör annorlunda idag. Och det är han gör som bättre. Du säger. Ja, alltså ja. Det är mycket bättre. Ja. Det märks på spelarna också. Att de ser att det är allvar. Ja, exakt. Pelle Pressberg. Tiden spelat för Västra Frölunda. Bra backcheckning av Pressberg där. Gerber. Färjestadbacken Hammer har också ett förflutet i Frölunda. Här är det farligt runt Färjestadkassen när Jari Tolsa svänger runt på sig Shara. Behåller pucken, lämnar den till Kahnberg. Kahnberg skjuter. Och så sticker Christian Berglund. Framför mål Pressberg. Pucken studsar över hans klubba. Flygande attack av Berglund och Pressberg. Väldigt smart spelat av Jesper Mattsson i mittzon. Om vi kan få det när det är Christian Berglund. Han spelar bakom Christian Berglund för att inte Frölundabacken ska kunna bryta med klubban i sargen. Jan-Axel Alavara till Plus och Plus har bra fart. Tar sig fram in i zonen. Pucken studsar via klubbor högt. Till Kåberg. Kåberg hakas lite grann. Har fart. Hugger sen våldsamt med klubban. Jag tror att han inte träffade alla bara. Plus. Bra spel av Frölunda. Peter Högard. Högard skär in framför mål. Går till Alavara. Alavara backhandfattning. Vänder om. Peter Högard. Framför mål Jonas Jonsson. Håller inne pucken. Försöker lägga den förbi Gerber. Lite öppnare spel nu ett tag.
Halva matchen spelad. 0-0. Här kommer Niklas Andersson. Frölunda spelar väldigt bra i de här täta situationerna. Färjestad är på, liksom på plats, men ändå kan Frölunda spela av en mot en situation. Marcel Jenny söker Radek Hammer som gärna åker med upp i de där 3-2 och 2-1 lägena. Marcel Jenny. Pucken spelas loss till Kallio. Kallio droppassar till Koivisto. Men då är Garber där när passningen ska tillbaks till Kallio. Finländarna samarbetar. Det var Jenny som tappade pucken högt och det fanns ingen täckning bakom. Nej, men det var faktiskt, ska vi se, det var Prögren tror jag som skulle byta plats. Eller om det var Schara som skulle byta plats, och så hamnade Jenny i problem. Han vågade inte lägga pucken efter sargen, men pucken studsade ändå och blev den här kontringssituationen. Perioden såg ni där, skott totalt klar övervikt för Frölunda. Åh, vad bra Paulsson. Fin med tekningen, så håller han i pucken själv och så gör han en gubbe och sen spelar han pucken. Ja, han har tekat bra i den här matchen, tekade bra i hela grundserien också när han spelade. Ja, och framförallt i SM-slutspelet har han 60%. Det är mycket bra statistik. Bra av Höglund, får loss pucken till Schara. Schara skjuter, Henrik Lundqvist är med. Nu tar vi och hälsar på oss Charles Berglund. Som vill bjuda på lite hockeygodis. Kolla Jesper Mattsson, han har varit kanonbra. Kommer upp med pucken i mittzon, har ingen blad att passa. Frölundbacken står där. Passar i sargen bakom polaren. Och på så sätt får fram pucken till sin medspelare. Mycket genialiskt spelat skulle jag vilja säga. Ja, vad bra att Challe plockade fram just den sekvensen som Borken pratade om. Passningen från Mattsson bakom ryggen alltså. Och Christian Berglund som var polaren i det här fallet. Här kommer Kahnberg, men det blås för offside. Det är korta spelsekvenser, det är inte särskilt högt tempo. Utan matchen har gått i stå lite grann. Och det är som två jämnstarka tungviktsboxare som inte får in någon smäll. Ja, det står och jabbar bara. Men det beror ju på att Färjestad spelar mycket tätare och därför går tempot ner framförallt mot Frölunda. Även om jag tycker Frölunda ser oförskämt pigga ut i kroppen och i benen. De klarar av den här Färjestads attacken. Det här Färjestads försöket att få grepp om spelet. Presberg slår pucken till Icing, det var inte meningen men så blev det. Teckning i Färjestadsson. Så byter man in nya spelare då, Bäcker och kompani. Mot plus Högard. Och Esbjörs. Färjestad har väldigt dålig teckningsstatistik generellt sett. De har ingen över 50% bland tekarna, även om Mattias Johansson som normalt sett är en stark tekare där vann den här. Gått från mittzonen. Janne Grönvall tänkt för returupplockning och det klarar ju Kalle Sten, eller Oskar Sten, bra. Gräver längs sargen, trygg där också och sätter stopp för Esbjörns kontringsförsök. Farlig dragning i mittzonen av Mats Trygg. Bra spelat Färjestad. Backarna som bygger upp ett anfall. Ner i runden då för Oskar Sten, Per Bäcker.
Det är en helt annan karaktär på den här matchen. Båda lagen oerhört försiktiga att dra på sig utvisningar. Bra passning från Plus. Säger jag precis som det är på väg att bli några utvisningar. Ja, det är Kåberg och Martin Plus. Ja. Ser vi situationen, det är Niklas Andersson som rör sig sidled över hela offensiv blå linje och Radikamer tappar bort honom lite grann där och får en, han får en fin passning och får till ett skott på Gerbe. Ser den här långa pucken i sargen till offensiv ute på var det igen. Kalle Sten som stack på ägg. Och precis som när Schala försökte den till Kalle i första perioden så studsar pucken över hans klubblad. Och det blir icing av det istället. Så det är en ny tekning. I det fallet gäller det för vänsterbacken då i förra tekningen. Och det här fallet högerbacken i Frölunda. Att följa med forwarden upp så han inte kan få den och inte överraskas av den här sargpassningen. Den här tekningen gör vi om. Jonas Jonsson vill. Lagkapten. Ja, som vunnit SM-guld med Brynäs också. Med Frölunda för två år sedan och med Brynäs. Offside! Offside. Ja, han slog av men det var därför jag skrek till lite grann. Det är mot två. Fyra mot två. Nu åkte Färjestad offside. Fem och en halv minut kvar av den andra perioden när Jönsson nästan får tag i pucken. Slarv av Surrey på offensiva blå. Pucken studsar på Frögrens klubba. Ingen icing på den. Frögren då för Färjestad. Sami Salo. Sheldon Surrey. Väldigt trångt i mittzon. Christian Bäckman för Frölunda. Här Johan Axelsson, en studsande puck otäckt för Gerber som lägger lockhandsken bakom och täcker av. Annars hade det där studsat över hans målvaktsklubba. Alfredsson. Smart hakning av Jörgen Jönsson där. Ja, han skäll pucken av Alfredsson. Pucken för Höglund, skjuter vinkelskott, räddning. Lundqvist släpper det ut till Ronny Sundin. Långt uppspel igen då till Alfredsson. Alfredsson håller inne pucken, gör en specialdragning. Här Kahnberg var det. Kahnberg försökte dra pucken mellan klubba och skridsko. Tempoökning igen. Ganska kul ishockey, men det är fortfarande 0-0. Offside. Pucken studsar in i anfallszonen igen. 15:50 och vi har Charles Berglund. Nej, men väl Andreas Oren och Janne Karlsson. Det är lite ställningskrig där ute nu, hörru. Ja, det verkar vara två lite spända gäng, men du tröttar om de killarna så blir det nog bättre också. Men nu är det lite försiktigt, eller hur? Ja, men det är ju ett känsligt läge, så man får ju tänka lite på var man tappar puckarna någonstans. Ja, där ska man nog inte tappa pucken. Janne Karlsson sa att det var lite spänt och han vet väl inte hur det är i Färjestad, men han vet ju definitivt hur det är i egna laget, så det kanske är ett tecken på att Frölunda är lite nervösa. Sundin. Icing efter 16:21. Ja. Om Färjestad skulle få ett första mål här så sent i matchen så skulle mycket väl kunna bli så att det vippar över ordentligt åt Färjestad. Nog har Frölunda tillräckligt med självförtroende i och för sig, men det skulle kunna bli en väldigt intressant situation.
för blockering. Oskar Sten i bild där. En Sollentuna utgången. Har vunnit pojk-SM med Hammarby. Det är hans roligaste minne i hockeykarriären. Än så länge. Och Lillis Lund alltså med liten matchboll till första SM-guldet som tränare. Bra. Bra Bäcker att hålla pucken inom laget där istället för att slå ner pucken direkt. Via Peter Högard ut i avbytarbåset. Som sagt, tendensen håller i sig. Det är korta, korta spelsekvenser. 16.51 stannar klockan på. Och inget av lagen släpper till blottor eller klarare målchanser. Bosse Kulon här vill ju ha Bäckers femma mot Plus och Esbjörs och Högard. Väldigt mycket. För att slippa att spela antagligen Bäckers femma mot starkare Frölunda-kombinationer. Som Niklas Andersson och Tomi Kallio och Jonas Jonsson till exempel. Skott Koivisto. Plexiglaset. Det är så att Sten, Bäcker och Kåberg har sämst plus minus statistik i Färjestad. Koivisto. Returen undan. Sten har minus 4, Bäcker, Kåberg minus 3. Bra av Jenny där igen att man spelar hem pucken, behåller pucken inom laget och får på det sättet lite lugn och ro, lite tid med pucken. Någonting som Färjestad inte har gjort tidigare i matchen. Snart bara 2 minuter kvar av den andra perioden när Bäckman kommer in från båset. Tappar pucken, kan starta en Färjestadskontring. Där täcker Niklas Andersson upp föredömligt. Får applåder också. Bäckman. Runden, den hinner inte Gerber stoppa. Alfredsson, briljant till Salo. Pucken reflekteras någonstans och försvinner över plexiglaset. En ypperlig möjlighet för Sami Salo att spräcka nollan. Ja, men det är Jonas Höglund som är bortre ytterforward. Ni ser honom högerfattad i bild som glömmer bort Salo när han sticker där. Jonas Höglund är helt borta ur täckningen. Alltså ytterforward ska ansvara för sin back. Det var i ribban, va? Det är möjligt, men den går inte i mål. Nej, det gör det den svårt inte. Att se. Där har vi Sami Salo. Ja, den sticker rakt upp pucken. Så man nästan kan misstänka att det var en ramträff. Det hördes ingenting, men det är inte mycket som hörs här inne. En bra målchans, den bästa i andra perioden för Frölunda. Men det är fortfarande 0-0. Jag tycker att Färjestad gör bra också. De backar hem lite mer istället för att gå fram och stöta i alla lägen längs sargerna. Och det gör att de är väl samlade hem. Och även om Frölunda får pucken då, så är det 2-3 eller 1-2 eller någonting sånt. Jörgen Jönsson tar hand om pucken, sedan Höglund och Nordström förarbetat. Så är det Daniel Alfredsson. Janne Grönvall emot. Sista minuten av den andra perioden. Arshara och Samuel Paulsson hamnar i närkamp. Många Färjestadsspelare inne på isen. Och bra läge för Pressberg. Men han får inte dit pucken. Det är en skridsko emellan. Här Johan Axelsson. Kornberg! Kornberg är fri! Men Gerber räddar. Matchen tände till i den sista minuten. Skott Koivisto. Gerber håller pucken. Ett jätteläge för Pelle Pressberg och sen ett för Magnus Kornberg. Det blir ju ofta så när man missar en sån klar chans här som vi ser på Färjestad. Jesper Mattsson bra lägger ut, pucken går på mål själv. Pucken kommer i andra läge ut till Pressberg som ska lägga in en backhand. Men det är för trångt helt enkelt framför där. Han borde ha försökt lägga upp pucken och så har vi då Kornbergs aktion. Kornberg gör det väldigt bra, flytta Gerber i sidled här, håller i. Men Gerber har spelat formidabelt idag. 26 sekunder kvar den andra perioden.
bunden tekning för Frölunda. Kamberg igen då. Tvärstoppar och får till ett avslut till. Ja, ett mål här skulle ju vara mums för Frölunda. Och det är inte långt bort att Kamberg lyckas här då. Tolsa. Kamberg. Kamberg två gånger om. Och där går signalen för den andra perioden. Det är alltjämt mållöst, men det var några rejäla chanser i slutet av den andra perioden. Ny teckning i anfallszon. Sedan Chara lagt ner pucken mot Lundqvist. Ja, det är fruktansvärt bra målvaktsspel. Det är nog det bästa målvaktsspel jag har sett den här säsongen från båda målvakterna. Det har ju inte saknat chanser även om matchen har varit mer tillknäpp. Och det är alltså fortfarande mållöst, 0-0. Kalle Sten, Mattias Johansson missar pucken. Och så sticker då Frölunda. Men Tolsa når inte pucken utan det blir icing av det där. Ja, båda lagen lurar och väntar på ett misstag. Jo, det är klart. Och det är ett powerplay också. Kommer att bli väldigt avgörande, eller en utvisning kommer att bli väldigt avgörande. Där får ett lag chansen då naturligtvis. Och därför har det varit väldigt disciplinerat från båda lagen. Vi har bara 6 utvisningsminuter på hela matchen. 2 utvisningar för Färjestad, 1 för Frölunda. Poivisto. Hammer. Ingen icing. In med Jönssonligan då för Färjestad. Nej, ingen icing där heller. Stås av. Menade linjemannen att spelarna kunde ha tagit den här pucken. Sheldon Surrey. Höglund skarvar. Poivisto. Där står alla Frölunda-spelare still då när Koivisto åker upp med pucken så länge och så kan Färjestad bara åka ner och fiska upp pucken. Icing. Ja, avvaktande nu. Oerhört avvaktande spel från båda lagen. Inget lag vill blottas eller ta några risker. Nej, men som matchen har sett ut är det väl sannolikt att första målet blir matchavgörande. Ja, vilket lag nu som än gör det. Absolut. Här är en som definitivt kan göra det, som har gjort ett fantastiskt bra slutspel. Det är det bästa jag har sett Daniel Alfredsson göra under den delen av karriären som jag har sett. Alfredsson just. Paulsson. Får på sig Sheldon Surrey som inte åker ut. Och det ska han ju vara glad för. Ja, det gäller att spela disciplinerat nu. Frögren. Daniel Alfredsson. Det fanns Samuel Paulsson och lurade vid offensiva blålinjen. Han får pucken nu istället när Färjestad byter. Paulsson hakas lite i armbäcket, spelar bakom ryggen till Per-Johan Axelsson. Axelsson svänger runt, lägger ner pucken mot mål. Christian Bäckman. Ja, han lägger ner pucken i egen zon. Han trodde att Antti Jussiniemi stod där, men det gjorde han inte. Martin Plus. Returen nu till Esbjörs. Christian Berglund har bra fart under skridskorna. Men Niemi är snabbare. Ja, var nära att Esbjörs åkte ut för en hakning. Istället då Frölunda vänder spel. In i anfallszonen Peter Högard. Högard har Esbjörs framför målet. Plus med lyftad klubba. Schweizaren där. Ett slagskott i plexiglaset. Ja. Hög stämning i Skandinavium. 0-0 leder. 9 minuter spelade av den tredje perioden. Kalle Sten för Färjestad in mot mål.
viktigt nu att respektive spelare ansvarar för pucken när den kommer inom klubbans radie. Pucken studsar och far, så måste den som får pucken, som där till exempel, ta ansvar för att få den under kontroll. Inte bara låta den rinna av bladet eller tappa den för enkelt. Misstag här blir oerhört dyrbart. Vem som än gör det. Marcel Jenny var det som tog emot den här pucken. Han jagade den också. I anfallszonen orkar Schweizaren ta tillbaks. Det gör han inte. Det blir Mattias Johansson som släpper den till Tolsa. Tolsa till Lundqvist. Lundqvist till Kahnberg. Kahnberg in mot Gerber. Styr ner pucken. Skickligt i sarghörnet. Startar där med ny Färjestadsattack. Mattias Johansson snedklar sig igenom. Lägger in den framför mål. Där är Kallio. Här ser vi lite av Jennys styrka. Liksom ligga uppe i påcheckning och jobba. Vad så när han hade brutit det anfallet. Skott Kallio. Två mot en. Det är Soray som skjuter ett skott i magen på Henrik Lundqvist. Ja, det var ett dåligt skott tyvärr. Det var bra gjort av Soray hela vägen, men ett mycket dåligt avslut. Ofta blir det ju det kanske när backar kommer upp i den där situationen. De är ofta inte lika vana att vara uppe framför motståndarmålet som en forward är. Han hade Jonas Höglund med sig där också. Dags att rösta på matchens kanon, Martin Gerber. Målvakten i Färjestad, en av kandidaterna, skott utanför Soray. Magnus Kahnberg, Frölunda, kandidat nummer två. Och Jesper Mattsson, Färjestad, kandidat nummer tre. En resa till friidrotts-VM i potten. Halva tredje perioden spelad, 0-0. Ingen utvisning på Nordström. Thomas Andersson pekar och visar att han är med i styrning utanför Alfredsson. Han menade att Daniel Alfredsson filmade lite grann. Gjorde det för enkelt. Det blås för offside. Här är visselorkanen mot Thomas Andersson. Jag tycker han gör rätt, Thomas, där som friar. Att är det ett gränsfall i det här läget 0-0, då måste spelarna få en rejäl chans att avgöra och inte en för petig utvisning för domaren. Du tycker det ska vara en frikostigare bedömning när det är lite kvar och det är jämnt. Tolkar du så? Plus. Mycket Frölunda nu tag. Högart. Den här kedjan har spelat bra i tredje perioden. Plus Högart, Esbjörs, Kalle Berglund. Jag vill visa lite på två mot en situationer här där Soray får läget. Kolla Jonas Jonsson, vilket bra arbete han gör. Han tar alltså bort Höglund som släpar och litar på att Henke Lundqvist tar skottet. Då är det också lättare för Henke att koncentrera sig just på skytten. Mycket bra Jonas Jonsson. Ja, det är inte så konstigt om han litar på Henrik Lundqvist. 5-0 i slutspelet. Tangerar Stefan Livs rekord från i fjol. Kanske 6. För att svara på din fråga, jag tycker att bedömningen ska vara lika och konsekvent. Men jag är generellt sett för att man ska hellre fria än fälla. Även i början av matchen? Eller? Ja, okay. Alltid. Domaren ska inte vara huvudperson. Shara. Sten Berglund. Oskar Sten. Båda lagen spelar med sina fjärde femmer mycket också. Det tycker jag är helt rätt med tanke på att det är en jobbig match och det är, man spelar varannan dag. Lundqvist, långa dragningar in framför mål.
Christian Berglund plockar upp pucken. Berglund droppar till Sten. Sten lägger in mot mål, nära studsar till Mattias Johansson. Johansson lägger in mot mål, det blir retur. Berglund är där. Och på något sätt räddar Lundqvist igen med benskyddet när Berglund stöter till pucken med klubban. Det var en utmärkt möjlighet för Färjestad. Trygg. Marcel Jenny. Grönvall. Trygg. Har vi en dubbelutvisning på gång? Jenny och Koivisto. Vi ser inte det bild där kommer. Ja, där kommer det. Där spirar Jenny Koivisto på matchstraff. Aj, aj, aj. Det var inte bra för Färjestad. Han pekade ut Jenny där. Det var mycket klumpigt av Jenny. Det måste han, en sån rutinerad spelare, hålla sig iskall i det läget. Ja, det kan vara matchen det. 12.34 på klockan. 5 minuters utvisning blir det på Marcel Jenny av allt att döma. Ja, då är det automatiskt matchstraff också. Vi har först 2 minuter var för rapping. Sen har vi 2 plus 2 plus 10. Försök till spiring på Jenny. Försök till spiring. Ändra han sig där. Han pekar ut först. Ja, 2 plus 2. Försök till spiring. 2 plus 2 plus 10. Ja, du Thomas Andersson. Det kanske blev rätt ändå, men jag tror inte det var det han visade och tänkte från början. Där ser vi spearingen. Ja, vi hade ju en spearingutvisning i den förra matchen, Peter Nordström på samma sal. Och sedan 2 plus 2 plus 10 för försök till spearing. Men det kan ju naturligtvis vara matchen ändå det. Därför att nu får ju Frölunda det här numerära överläget som de har gjort så bra ifrån sig tidigare. Och i slutet av matchen när båda lagen är trötta så är ju det här ett riktigt, riktigt, riktigt guldläge. För Frölunda, ja. För Frölunda. Guldläge i dubbel bemärkelse. Och där ska ju Jenny vara glad för att han inte, där senare igen, vara glad för att han inte får matchstraff. Väldigt. Men om man nu kvittar 2 minuters utvisningar för roughing så blir det ju ändå 4 minuter kvar. Ja. 2 plus 2, ja. Plus 10 för Jenny. Så ja, att det är dubbelt powerplay så att säga för Frölunda. Mm. Då åker domaren också, det är fel nämligen på tavlan. Du sa att han fick 2 för raffing också. Och 2, har du sagt det i högtalaren? För Färjestad sa att du inte hade sagt det, men okej. Okay. Färjestad försökte få bort 2 minuter på Jenny. Ja, där höll han sig inte kall. Ja, det här är kul och inte nöjd med. Alltså, oj, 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 det kan vara matchavgörande. Där är man inte glad. Och en sån spelare, en sån bra spelare och en sån rutinerad spelare gör det i det här läget. Han tappar ju Jenny också som spelare för resten av perioden. Men nu har Frölunda greppet. Det är Sundin och Tokyo på backplats. Det är Kallio, Jonas Jonsson och Niklas Andersson. Andersson står där borta. Ronny Sundin framför mål. Niklas Andersson. Styrningen missas. Tokyo. Kallio. Niklas Andersson. Tommy Kallio. Byter plats med Andersson, så skjuter Kallio, så blir det retur. Och Gerber har blockerat. Jag stänger Färjestadbackarna till bra framför sin målvakt. Jag tycker det var dumt av Niklas Andersson här att försöka lägga sig vid Kallios skott. Men av Niklas Andersson försöka lägga den där svåra pucken mitt inne i en tät box. Därför att man har gått om tid på sig här, 3-4 minuter. Och då ska man spela lite enklare och vänta på ett bra läge. Ja, Jenny vet vad som är i potten.
USA brukar man säga, from a hero to a goat. Och get kommer han att bli om nu Frölunda gör mål här på grund av hans spearingförsök. Men Gerber har ju hållit tätt hittills, spelat väldigt förtroendeingivande. Alfredsson. Lägger in framför mål. Både Pebben och Paulsson var där. Alfredsson glider in i skottet nu. Här är Salo. Salo vallar pucken ut i mittzonen. Vi får se hur många sekunder de tappar på det där. Ska räkna på skojs skull. När de kommer in samlat igen i anfallszon. Den misslyckade passen, så ni förstår vilken betydelse passningsspelet har. 2:30 kvar gick pucken ut. Det gick en halv minut nästan. Pucken över sargen, tekning i anfallszon. Nu är det Jörgen Jönsson och Peter Nordström som får göra mycket jobb. Jenny är normalt sett en spelare man också spelar i numerärt underläge, men som alltså Färjestad inte kan använda. Kåberg sitter där också. Det är för att det blev en 10 minuters utvisning, dessutom ett personligt straff på Jenny. Så när de här 4 minuterna är klara och inte Frölunda gör mål, så kommer Kåberg att glida in. Alfredsson spelar fel, spelar rakt på Nordström. Nordström spelar Jörgen Jönsson. Jönsson glider undan en tackling, spelar hem pucken igen. Det började med att Jörgen Jönsson skar av passningsvägen för Daniel Alfredsson, så Alfredsson fick spela en stresspuck på fel håll, och så läste Nordström det väldigt bra. 5 minuter kvar av matchen. 1,5 minut kvar av utvisningen på Marcel Jemi. Jemi. 12:a. Kahnberg. Alfredsson i backposition. Intressant. 4 forwards och en back inne här. Dragkedjan tillsammans med Alfredsson. Väldigt trötta ben nu. En bra gjort av Jesper Mattsson. Mattias Johansson lägger ner pucken i kortplanket. In igen då med Jönsson och Nordström. Schara och Hammer. Snart bara 30 sekunder kvar på den här utvisningen. Nordström mot Christian Bäckman. Hård kamp längs sargen. Nordström vill döda ytterligare tid. Jonas Jonsson kommer ut med pucken. Skjuts i kortsargen. Niklas Andersson. Kallio försöker skjuta ur ingen vinkel alls, pucken ut i mittzonen. Och det är 5 sekunder kvar på 2+2 för Jenny. Här kommer Kåberg in i spel. Samtidigt som Frölunda lägger in pucken framför mål. Jörgen Jönsson spelar bakom ryggen, lite farligt i mittzonen. Ja, heroiskt arbete av Färjestad där. Gör fantastiskt jobb Jörgen Jönsson och ja, hela gänget som är inne, men framförallt tycker jag Jörgen Jönsson och Mattias Johansson gör det väldigt bra. Antti Josiniemi tacklar Jesper Mattsson. Därav jublet. Spel 5-5 igen. Färjestad spelar ut pucken i mittzon, ner i egen zon, hämtas av Sheldon Surrey. Mindre än 3 minuter kvar. Schara tappar pucken. Det blir skott från Esbjörs och räddning Gerber. Färjestad är trötta nu, de får inte pucken ur zon. Här är Sami Salo. Han har ju tagit på krafterna här naturligtvis i numerära underläget. Och Schara spelar ju oerhört medelmåttigt, måste jag säga. Om han är världens bästa back, så har han inte spelat bra nu på slutet här. De senaste matcherna inte heller. Två och 10 kvar. Christian Bäckman. Gerber stoppar.
får inte pucken ur zon. Skott Alfredsson! Den såg inte Gerberg. Den tog på Samuel Paulsson skridsko. Frölunda etablerar sig i anfallszon. Och har pucken nu nästan hela tiden. Färjestad bara jagar och slår ifrån sig. Som där, Schara. Ut i mittzonen Höglund. Byte i Färjestad in med Mattias Johansson. Då kommer öppningen till vänster kanske. Här är Paulsson. Paulsson får den inte. Utan det går istället till Schara. Paulsson helt fri för ett ögonblick. Men Per Johan Axelssons passning hittade inte fram. Tuff tackling i mittzon ner mot Lundqvist. Snart bara minuten kvar. Kallio förlänger. Här är Niklas Andersson. Andersson då mot Schara. Schara har pucken. Kan lägga den längs med sargen. Ut i mittzonen. Kalle Sten jobbar. Nu är Färjestad knappt över mittlinjen. Kan komma här då genom Frögren. Frögren vill lägga ner pucken i anfallszon. Gör det. Det är 50 sekunder kvar. Det är klart, de tappade ju alla positioner och all fart och puckkontroll i spelet Färjestad. Det är därför de blir tillbaka tryckta. Det är utvisningen som gör det här. Jörgen Jönsson får inte tag i pucken. Får han tag i sin motståndare? Ja, det får han, och så läggs den ut i mittzonen. En paus nu är ju vad Färjestad behöver, och det är inte långt dit. 29 sekunder. Kallio ligger och lurar. Segerskytten från 2003. Längs med sargen läggs pucken. Där kommer det gå till icing. Och då får Frölunda en chans till med 13 sekunder kvar. Andreas Odén. Ja, de här 13 sekunderna vill nu Färjestad bara spela av, det lovar jag. För det är ett trött lag bakom mig. Men det hände ändå någonting i samband med boxplayet. När de klarade de här 4 minuterna, då var det helt plötsligt laget här bakom mig. Så de reste sig upp och stod och knöt näven lite extra. Precis så som Frölunda hade gjort under powerplayet. Så att klarar de bara perioden ut, så går de stärkt ur det här boxplayet. Det törs jag lova. Nu är Daniel Alfredsson inne för att nypa till direkt ifall Paulsson vinner tekningen. Och det gör han ju i slutspelet i 60% av tekningssituationerna. Men inte den här. Viktig tekningsvinst för Färjestad som nu får gå ut och vila sig lite grann. Och inte pucken går till Berglund och han hade fått ett friläge. Ja, de redde ut det här med mycket möda och stort besvär. Och Jenny är nog den som pustar mest i hela Färjestad. Han är nog väldigt glad över att det fortfarande är 0-0 på tavlan. Vi har spelat 3 perioder. Inget av lagen har lyckats göra mål på 2 fantastiskt spelande målvakter. Vem avgör det här? Ja, alltså, vi tror ju på oss själva. Och vi har pratat mycket om att våga vara kylig där inne, men det som har burit lite frukt idag är att vi har hållit ihop bättre såklart och inte raggat på så stora ytor. Så att bra kyla har vi pratat om det. Våga lite grann också, annars kan vi aldrig vinna här. Vilken frukt tycker du att du har burit? Ja, jag tycker vi har varit minst lika bra som dem här och skapat lika mycket. Sen är det ju ett oerhört skickligt hockeylag. Så om vi inte får ge sig mycket, då är de svåra att ha att göra med. Vad sa du till Jenny? Nej, jag vet inte. Jag har inte sett vad som har hänt, men jag menar, jag har ingen idé att hålla på att såga honom nu, utan uppmuntra istället. Så ge mig namnet, vem avgör? Marcel Jenny. Tack så bra. Vi får se om Leffe har rätt. Leffe och Robban får ta över nu. Ja, Marcel Jenny, han sitter i utvisningsbåset i 8 minuter till. Så då måste det här gå en bit. Den här förlängningen. Noterbart är att Henrik Lundqvist har hållit nollan under ordinarie matchtid då, för 6:e gången i slutspelet, och har därmed passerat Stefan Liv i antal hållna nollor i slutspel. Noterbart också att Martin Gerber räddat 44 skott, Lundqvist 23. Färjestadspelarna åker ihop. Sundin, skott utanför. Som tappar pucken, Radekammer, sarg ut. Nu är det så att båda lagen har väldigt långt till sina respektive bås, så att det är viktigt att bytena sker på ett bra sätt nu. Schara lägger pucken till Per-Johan Axelsson. Axelsson in framför mål, styrning. Alfredsson bemannar.
fortsatt tryck från Frölunda. Pucken ner bakom målet till Alfredsson. Radek Hammer åker ut med pucken. Lägger ner den i kortbacken. Jörgen Jönsson checkar. Paulsson. Alfredsson. Farligt skott. Gerber släpper det tur. Färjestad får inte pucken i zon. Kahnberg. Efter Åke Tolsa. Gerber ute. Det är viktigt nu att forwards visar sig ordentligt till backarna så att backarna ser en spelare när han tittar upp. Christian Berglund har varit pigg hela matchen. Spelar in framför mål. Där är Pressberg. Det är farligt. Det är räddning och så skott. Och retur och Pressberg där och skjuter i målvakten. Var är pucken? Den ligger under Lundqvist. Mycket nära segermål för Färjestad. Christian Berglund har gjort en riktigt bra match. Ägnat sig åt hockey i första hand. Och inte att reta upp motståndaren. Det här var det riktigt nära, Robert. Riktigt, riktigt nära. Trygg. Sögaard. Färjestadspelarna såg trötta ut i slutet av tredje perioden. Men har hämtat lite kraft, lite syre. Behövde den här vilan. Det har gått ut bra i förlägg. Gerber. Sanne Salo. Salo skjuter. För att få retur. Och det blir retur. Och det är skott i mål, Niklas Andersson! Minuter, 51 sekunder. Niklas Andersson avgör, Frölunda svenska mästare för tredje gången. Andreas med Liljeslund. Tillsammans med Stefan Liljeslund, ja. Jag satt den. Ja, fantastiskt. Man njuter bara. Det känns otroligt skönt och rättvist tycker jag. Fantastiskt. Rätt kille så får jag mål också. Och lättnad för dig. Du har sett lite spänd ut. Ja, jag har varit spänd hela året tycker jag. Nej, det känns så fantastiskt. Jag menar, få jobba med alla de här fantastiska spelarna, alla de här ledarna. Det är för mig en förmån. Jag har haft en lite annorlunda säsong förra året, så det känns otroligt kul. Du får vinna något i stort. Ja, det var inte förrigt. Vad säger du om hemmaplanen då? Ja, jag kan inte beskriva det. Det är som en extra man. Man kan inte berömma om nog. Det är det bästa jag varit med om. Guldhjälten heter Niklas Andersson. Är du överraskad? Ja. Guldhjälten heter Niklas Andersson. Är du överraskad? Nej, det är jag inte. Utan det är rätt kille som får jag mål. Han har varit, det finns inte en dålig match i honom. Helt fantastiskt. Varför är ni så bra den här säsongen och varför vinner ni i serien? Ja, det är... Fantastisk klubb, bra ledare och sen ett halvskapligt lag får man väl säga. Grattis. Tack så mycket. Ja, alla är inte lika glada. Ja, det är oerhört bittert att stå i den här situationen som Jörgen Jönsson och hans kompisar gör nu. Och lika underbart är det ju naturligtvis att vara Niklas Andersson och Frölunda. Men jag håller med Liljeslund, jag tycker att Frölunda har vunnit välförtjänt. Sett över hela SM. Slutspelet och hela SM-finalserien. Även om Färjestad bjöd ett väldigt starkt motstånd idag, gjorde sin bästa finalmatch tycker jag. Spelade det smartaste hockeyn de kunde spela. Men de har saknat matchvinnartyperna som Niklas Andersson, Daniel Alfredsson, Samuel Paulsson till exempel, som Frölunda har. Ja, bredden i laget framförallt har de saknat. Och jag tycker det har gjort Jörgen här, Per. Frölunda var väldigt fysiskt starka i slutet. Jörgen Jönsson, vad har det för känsla just nu? Ja, det är synd. Tråkigt, men ja, vi
bjöd upp till match sista matchen i alla fall. Vi gjorde skott vi kunde och de förra matcherna har varit mycket bättre. Idag kunde det gå hur som helst. Vi har ett läge att avgöra precis innan de avgör här. Så det, ja, det är synd. De har varit bättre än oss. Tycker du att ni hade greppet om matchen? Greppet, men det var åtminstone jämnt idag. Det har inte varit de andra matcherna. Så att, ja, det är som det är. Det måste jag tacka. Guldhjälmarna på för Frölunda-iterna. Och här har vi Niklas Anderssons segermål igen. Det är alltså en lång puck från Sami Salo som tar i kortsargen. Han skjuter så hårt så pucken studsar rakt ut framför målet. Och upprinnelsen är också att Gerber försöker ett långt uppspel. Ja, gör det. Han chansar på ett långt uppspel och sen vänder Frölunda-spelet. Spelar ner pucken i kortplanket och Gerbeck har lite svårt att hinna dit och framförallt är det oreda för backarna, Färjestads backar. Det var jobbigt hela matchen tycker jag. Det var så svettigt och varmt. Man bara kokade inifrån och man har haft många tankar. Jag tycker att jag spelar bra alls idag så får man den chansen och ja, vad säger man? Ja, vad säger man? Nej, det finns inte ord just nu. Helt fantastiskt. Underbart. Den här matchen, det måste varit mycket nerver och spänning på slutet. Ja, kanske inte så mycket mot slutet, men framförallt i början tycker jag. Det har snackats väldigt mycket om att vi ska vinna det här och vi har hemmaplan och allting. Och det är det värsta som finns. Men vi har ett bra lag. Vi hade tre chanser på oss och hade de vunnit idag så vet man aldrig. Så det är skönt. Vad säger de om Skandinavien och den här inramningen? Ja, lyssna, det är ju helt fantastiskt. Jag har svårt att tänka mig att det kan vara bättre på andra ställen, men det här är helt underbart. Hur stort är det för dig att vinna SM-guld igen nu? Ja, det är underbart. Första gången var väl kanske lite speciellt, men det känns precis samma sak idag. Det är helt fantastiskt. Vad får avgöra? Det är lite speciellt också. Ja, det är det ju verkligen. Men idag hade det inte spelat någon roll. Bara vi hade vunnit, men visst är det roligt. Grattis, Niklas. Tack så hemskt mycket.